Jag bara... Kör. Hej! Och välkomna till Epicenter och dagens rapportsläpp av Svenskarna med internet 2018. Vad kul att det är så många här. Och jag vill också passa på att välkomna er som följer oss live via Facebook. Välkomna också. Jag heter Jannike Tillå och jag är affärsområdes- och kommunikationschef på Internetstiftelsen. Och vi är en oberoende allmännyttig organisation som vill verka för ett internet som bidrar positivt till människa och samhälle. Och det gör vi genom en rad olika satsningar. Vi arbetar med digital kompetens för vuxna och för barn i skolan. Vi jobbar med olika konferenser och vi initierar forskning. Och ett av de områden vi jobbar med också är att kartlägga hur svenskar använder internet. Och jag ska bara passa på att tala om att internetdagarna går av stapeln i vanlig ordning i november. Och vill man gå på den konferensen i år så skulle jag passa på att köpa biljetter. För de håller nämligen på att ta slut. Ja, vi vill kartlägga hur svenskarna använder internet. Och det gör vi varje år i den här undersökningen. Alldeles strax ska jag lämna över till Måns Jonasson som kommer att presentera godbitarna i undersökningen i år. Den är ju väldigt omfattande så vi kan inte få med allt här idag. Men däremot släpper vi rapporten klockan 9.30 och då har ni all data tillgänglig på svenskarnaoginternet.se. Och när vi har lyssnat färdigt på Måns så kommer jag presentera två av våra gäster som kommer upp och gör varsin djupdykning i årets data. Det är Britt Saxton och Judith Wolst. Jag presenterar dem lite närmare när vi har lyssnat färdigt på Måns. Så välkommen upp Måns. Tack. Hej allihopa och välkommen till den största dagen på året. Lilla julafton för oss internetnördar. Kul att se att det finns 22 andra internetnördar här i rummet. Det här är lite av en sån här liten luring. Det är jättebra om ni har gått in och kommit in där på Menti. För jag kommer ställa lite frågor till er under presentationen. Så att vi får se vilka det är som är här i rummet och hur ni skiljer er från internet Sverige. Men ni får koden om en liten stund igen i sådana fall. Jag heter som sagt Måns Jonasson. Jag jobbar på Internetstiftelsen som digital strateg. Och det betyder att jag jobbar med bland annat Jannike i att förbättra internet i Sverige på många olika sätt. Det sista året har jag jobbat väldigt mycket med att få in digital kompetens i skolan. Bland annat genom att göra ett utbildningsmaterial för programmering i högstadiet. Och just det här med digital kompetens är någonting som vi återkommer till ganska mycket. Det är för att vi på Internetstiftelsen vill att alla i Sverige ska vilja, våga och kunna använda internet. Och den här rapporten är ett sätt att visa hur nära vi är det målet. Kan alla, vill alla och vågar alla använda internet? Det ska vi få reda på nu. Vi börjar med att titta på hur många svenskar använder internet överhuvudtaget då. Förra året såg det ut så här. Det var 94% av svenskarna som använder internet. I år, 94%. Det finns alltså 6% som fortfarande inte ansluter till internet. Det är runt 500 000 svenskar, företrädesvis äldre, som har valt ofta. När vi frågar dem varför de inte ansluter till internet så säger de att de inte är intresserade. Att de inte tror att internet är någonting för dem. Det är faktiskt en mindre andel som säger att de tycker det verkar tekniskt komplicerat eller läskigt. Så de där 6 gubbarna längst ner där, eller gummorna, de är ju förhållandevis gamla. Men det är desto mer spännande då kanske att prata om barnen. Vad gör barnen på nätet och vilka barn är på nätet? Som ni kanske har sett i Dagens Nyheter så har vi börjat med att fråga även 0- och 1-åringar hur ofta de använder internet. Det jobbiga var att när vi frågade så sa de bara... Så då var vi tvungna att fråga deras föräldrar istället. Så här är det. Svenskar och internet brukade bara fråga ungdomar och vuxna. Och för några år sedan så började vi fråga hela vägen ner till 2 år. Och nu har vi tagit steget hela vägen ner till krubban. Och då visade det sig att 26%, alltså en fjärdedel, vart fjärde spädbarn, använder internet. Och när jag har gjort intervjuer om det här nu så har alla journalister frågat samma sak. Vad 17 betyder det? Vad gör de när de är på internet? Och då brukar jag säga att de gör väl samma sak som alla vi andra. De mejlar, de skickar hatmejl via Facebook. Nej, det är klart att de tittar på video, de spelar spel... Och det är det här som är lite intressant med internet. När vi började med undersökningen, då var det väldigt tydligt när man använde internet och när man inte använde internet. För att man kopplade upp på internet, man gick ut på internet, man började med internet. Idag har ju den gränsen naturligtvis suddats ut. Så många vet ju inte längre när de använder internet, särskilt inte 0-åringarna tror jag. Men
Var fjärde spädbarn använder internet och ni ser att det stiger ju väldigt, väldigt snabbt. Redan vid 2 års ålder så är det 80% av barnen som använder internet i någon form. Jag har spånat lite kring det här och tror att det kan handla om ett generationsskifte här också. Under många år så har vi haft en ganska intensiv debatt och den är inte alls över. Men huruvida det är bra för små barn att sitta vid skärmar. Jag har en teori här och jag kan ha fel, men jag tror att det kan vara så att de som blir föräldrar nu, de som är runt 30 och blir förstagångsföräldrar, som man är i Sverige när man föder barn första gången. Det är för sådana som har vuxit upp med internet själva, som har vuxit upp med paddor, som har vuxit upp med smartphones, som inte har samma aversion kring det här. De har använt dem hela sina liv nästan och tycker inte att det är något konstigt med det. Och de har inte heller samma kanske skam eller tabu kring att låta barnen använda det här. Så jag tror att vi kommer se den här siffran öka väldigt raskt framöver. Barnen använder ju inte e-mail utan de sitter ju på paddor och mobiler. Men när får de då sin första egna mobil? Jo, väldigt, väldigt tydligt. Det finns 2% där av 2-åringarna som faktiskt har en egen mobil. Men det sticker ju iväg i 7-årsåldern när man börjar första klass. Troligtvis är det väl så att det kanske då man börjar gå själv till skolan. Man kanske har andra aktiviteter där man behöver gå ensam. Och då tycker föräldrarna att det är tryggt att ge barnen en mobil så att man kan ha kontakt med dem. Sen ser ni att det går ju väldigt, väldigt raskt framåt. När man börjar fjärde klass där vid 10 år, då är det nästan 90% som har en egen mobil. Och den egna mobilen blir ju den första enheten som man har som sin. I mitt fall, när jag växte upp, då var det en Spectrum, ZX Spectrum 16K som var min första egna dator. Så gammal är jag. Men de här barnen får ju mobilen som sin egna första enhet. Och jag tror att det är också en stor anledning till varför förhållandet till den här mobilen, smartmobilen för barnen, blir så personligt. Det är deras. Annars lånar de mammas och pappas dator kanske, eller padda. Men mobilen blir deras. En annan nyhet för i år är att vi har frågat om uppkopplade prylar för första gången. Och då har vi ställt frågan, hur många uppkopplade saker har du hemma? Exempelvis klockor, kylskåp, bilar, alltså inte mobiltelefoner eller datorer, för att försöka förtydliga vad det här är. För samma sak här, snart är alla prylar uppkopplade. Så hur vet man då om en pryl är uppkopplad eller inte, om man bara använder funktionaliteten? Men ni ser att det är fortfarande 43% som säger att de inte har några uppkopplade prylar i sina hem. Jag undrar om det verkligen stämmer. Jag kan tänka mig att det är ganska många av de där 43% som har minst en uppkopplad pryl, fast de kanske inte ansluter den till internet. Och då är frågan, är den uppkopplad om den har möjligheten men inte gör det? Så har vi 35% som har 1-5 saker, och så går det neråt rast där, och så den lilla, lilla spillran 2% där jag ingår som har mer än 20 saker uppkopplade till internet. Och nu kommer den första mentimeterfrågan till er. Hur många uppkopplade prylar har du hemma? Då ska jag ta och växla här också så ni kan svara. Så. Jag tänker mig att det är en väldigt digital publik vi har här. Så det borde vara lite högre andel än svenska folket. Ja, ni är några stycken som inte har några prylar här också. Ja, lite mer uppkopplade än i allt än vad svenska folket är. Det kanske inte är så förvånande. Jag tror att det här naturligtvis kommer att öka väldigt, väldigt snabbt. Det blir allt fler prylar, nästan oavsett vad det är för någonting, som kommer uppkopplat direkt från början. Antingen kommer de att ha egna chip som använder annan teknik för att koppla upp sig utan att man behöver göra någonting. Eller så kommer de automatiskt ansluta till det wifi man har hemma. Men för att kunna ansluta måste man ju också ha tillgång till internet. Och i år ser vi att fiberutbyggnaden i Sverige bromsar in. Det är ju ingen nyhet. Det har varit ganska känt under året att det har funnits problem. Att det handlar ganska mycket om att fiberutbyggnaden gick ju väldigt snabbt här i ett par år. Och nu har vi kanske nått den nivå där de enkla hushållen är uppkopplade. Och de som återstår nu, det är sådana som är lite längre från knutpunkter, som ligger ute på landet, som kräver att man gräver mera. Så det kommer helt enkelt att ta lite tid. Men den här jättefina utvecklingen som vi såg, som låg på 36-48 förra året, har nu bromsat av, så vi har bara 50. Samtidigt ser ni att ADSL fortsätter att minska, det är den ljusgrå kurvan där. Och en del andra fortsätter att öka lite grann. VTA till exempel ökar. Vilket också är tidens tecken att snart bryr man sig inte längre om vilken uppkoppling man har. Det går fort och det räcker så. Speciellt om man inte är den i familjen som själv ansvarar för uppkopplingen. Så tänk på 20 år har vi gått från att ha en liten pipande låda någonstans som alla vet vad den är och vad den gör, till att internet bara finns. Man behöver inte längre bry sig om hur det fungerar. Det är ju fantastiskt. Vi har frågat ganska mycket om internet på arbetet. 93% av Sveriges befolkning använder internet på arbetet, så det är snart sagt alla.
Men det är 78% som använder internet en eller flera gånger per dag. Och de som inte använder internet en eller flera gånger varje dag, det är framförallt folk som inte jobbar vid datorer, föga förvånande. Men det kanske handlar om förskola, det handlar om vårdsektor till exempel. Och 7 av 10 svenskar använder också internet för att jobba hemifrån. Och då tittade vi på en annan fråga. Hur gör man när man jobbar hemifrån och hur gör man när man är ledig? Och då visade det sig att ungefär hälften av svenskarna använder internet på arbetet läser också mejlen på semestern. Och det här handlar ju om att privatlivet och arbetslivet flyter ihop mycket lättare när man kan använda internet för att jobba var man än är och när man är. Och det här vet jag har blivit en intressant fråga. Till exempel i Frankrike så har man lagstiftat om huruvida man kan tvinga sina anställda att läsa jobb på semestern. Och vi får väl se om vi kanske får lite liknande utveckling här. För vi har också frågat hur man gör då. Hur blandar man arbete och privatliv med hjälp av internet? Och då ser vi att det är 24% som använder internet privat på jobbet. Kanske surfar på Blocket, kanske läser nyheter, kanske går in på Facebook. Jag kan inte tänka mig att någon använder Facebook på jobbet här inne. Men det finns ju säkert folk som gör det. Men de arbetar inte hemma via nätet. Det är ändå en fjärdedel som faktiskt använder internet då, men inte jobbar hemma via nätet. Sen har vi 6% som arbetar hemma via nätet, men inte använder internet på arbete privat. Jag föreställer mig att de ljuger, men om de inte gör det så finns det en liten spillra som har en extrem sådär. De kanske jobbar på nedlåsta datorer, de kanske jobbar på väldigt säkra arbetsplatser där det inte är acceptabelt att öppna upp ett Facebook-fönster. 61% då, en majoritet, blandar jobb och privat, och så har vi 9% som helt håller isär jobb och privat. Och det här tycker jag också tyder på att vi kommer till en tid där det inte längre går att skilja på vad som är jobb och privat. Internet möjliggör att man jobbar hela tiden. Men då får vi nog också acceptera att internet möjliggör att vi är lite lediga på jobbet. Så den här blandningen kommer nog att fortsätta fram och tillbaka. Nu ska vi prata kommunikation och sociala medier. Det är ju en följetong i svenskarna av internet att se vilka sociala medier som växer och vilka som krymper. Vi börjar med att titta på kommunikationen. Här är Messenger och Skype och WhatsApp från förra året. Förra året hade Messenger 62%, Skype 55% och WhatsApp 29% av internetanvändarna över 12 år. I år då så har Messenger stärkt något, bara 2 procentenheter. Skype har backat från 55 till 48 och WhatsApp har ökat 3 procentenheter. Så inga jättestora skillnader förutom att Skype backar. Själv tror jag att Skype backar mycket på grund av Slack som har fått röstsamtal, kanske på grund av Discord som många gamers har börjat använda istället. Kanske folk använder FaceTime istället för Slack. Slack har ju inte haft någon raketutveckling kanske de senaste 5-10 åren, men vi får se vad Microsoft gör nu när de tänker bygga ihop Slack och LinkedIn framöver. Och det här med kommunikation, det är någonting vi svenskar är väldigt, väldigt bra på. Vi undersöker 8 olika kanaler i svenskarna och internet. Och i genomsnitt så använder svenska internetanvändare 5 av de här 8 tjänsterna. Så vi har många konversationer som pågår i olika kanaler samtidigt. Och själv börjar jag tycka att det är lite jobbigt. Jag vet aldrig om jag har pratat med en kompis på SMS eller på Slack eller på Messenger eller på mail. Senast i morse fick jag mail från en kollega som sa, vad var det du skickade mig i den där filen någonstans? Vi har ju de här kanalerna och på något sätt så börjar vi också blanda ihop. Jag menar, jag pratar med mina kollegor på Slack, jag pratar med dem på mail, många på Messenger, på SMS. Det här börjar bli jobbigt. Det här hände förut på 90-talet, lite liknande. Och då kom det något som heter Unified Messaging som byggde på att man bygger appar som slog ihop alla de här meddelandetjänsterna till en. Det gick inte så länge. Vi får se om det kommer något sånt igen framöver. Sociala medier fortsätter att öka. Och ni ser den rosa ytan där, så ser vi att det är faktiskt en ganska stor ökning av dagligt användande av sociala medier. Dels är det fler svenskar än någonsin som använder sociala medier, det är 83%. Men det är också fler svenskar än någonsin som använder sociala medier varje dag, 63%. Och det här är alla internetanvändare över 12 år i den här grafen. Vilka sociala medier är då störst? Föga förvånande så är det Facebook som står för 76%. Och det är sen Instagram som står för 60%. Och om vi jämför det med tidigare år så ser vi att Facebook fortsätter att öka ett par procentenheter varje år. Men Instagram växer mycket snabbare. Dock så har ju Instagram, ni ser att kurvan är på väg kanske att smalna av lite där. Vi får se om Instagram tar fart igen. Vi kommer lite mer till det lite längre fram här. Det finns ju nummer 3 då, Snapchat.
Och det här tycker jag är kul. Fler unga använder Snapchat varje dag än både Facebook och Instagram. Om ni tittar på de här kurvorna så ser ni att den gula som är Snapchat här, bland 12-15 år så är det 89% av de som använder Snapchat varje dag, mot bara 16% för Facebook, 77% Instagram. Och det är faktiskt den enda åldersgruppen där Snapchat är större än de båda andra. 16% använder Facebook, jättelåg siffra 12-15, men ni ser att redan vid 16-25 så är det 71% som anslutit, det är nästan den största gruppen. Så det händer ju någonting där när man börjar, kanske när man börjar gymnasiet eller universitetet, då måste man ansluta till Facebook. Facebook blev infrastruktur och det är en tjänst man måste ha för att kunna ha tillgång till läxor från läraren eller fotbollslagets grupp eller vad det månde vara för någonting. Men Snapchat är den tjänsten som de unga använder och väljer när de ska kommunicera med varandra. Sen ser ni också att precis som förut så försvinner ju Snapchat och över 50 år finns det nästan inga Snapchat-användare. Däremot finns det fortfarande både Facebook och Instagram-användare. Extra glädjande tycker jag är att 60-75-åringarna nu börjar upptäcka Instagram och dyker upp där. Facebook ökar lite grann, men det dagliga användandet har planat ut. Och 76% av internetsvenskarna använder Facebook. Men ni ser att där den dagliga användningen har stigit först ganska raskt så har den nu planat ut. 50, 52, 53 förra året procent som ansluter varje dag och nu igen 53. Så att även om det är några fler som har anslutit till Facebook så är det inte så att man flera gör det dagligen. Och när vi tittar på vilka som använder det varje dag så ser vi att det är de äldre som använder varje dag och de yngre använder det mindre varje dag. Då är den ljusblå stapeln här i förra året och den mörkblå stapeln är i år. Och då ser ni att den dagliga användningen ökar bland alla från 36 och uppåt i princip. Men den minskar framförallt då bland den här min yngsta gruppen men även bland 16-35-åringarna något. Så engagemanget går ner hos de yngsta men går upp hos de äldre. Så Facebooks målgrupp blir allt äldre skulle jag säga. Gud vad det knakar. Och när vi pratar om äldre på Facebook då finns den här kurvan som är väldigt spännande. Här är den blå linjen är hur många som lägger upp bilder. Den rosa är hur många som skriver egna inlägg på Facebook. Och den lila är hur många som delar andras inlägg. Och då ser ni att i de yngre åldrarna så ligger den blå och den rosa i princip hela tiden över. Och sen händer någonting där mellan 46 och 65 år. Någon gång där så minskar aktiviteten med att lägga upp egna bilder och poster. Men delningen går upp. Så de som har anslutit till Facebook i 50-60-65 års åldern, de är alltså mycket mer sannolikt att de delar andras inlägg än att de producerar själva. Det här är kopplat till att vi ser att äldre är också de som har fått sämst utbildning i källkritik gör att vi måste börja fundera på hur vi ska nå den här målgruppen. Och det är någonting som vi på Internetstiftelsen jobbar hårt med, att få lära ut källkritik även till de äldre. För vi har satsat väldigt mycket på att lära yngre källkritik i skolan. Nu måste vi ta krafttag med att lära de äldre hur man ska vara digitalt källkritisk. Messenger är fortsatt populärt, men övriga Facebook-tjänster minskar. Det här är årets siffror, och tittar vi på förra årets siffror ser ni att nästan alla aktiviteter har gått ner rätt rejält. Det stora tappet skulle jag säga är att förra året var det 49% av Facebook-användarna som sa att de skrev egna inlägg. I år är det bara 38%. Men ni ser att det går ner rätt rejält i alla aktiviteter, utom just Messenger. Vad händer? Engagemanget i Facebook som kanal går helt enkelt ner. Troligtvis flyttar folk över till Instagram, kanske till Snapchat, till andra kanaler som känns mer privata. Det är i alla fall min teori att där Facebook för 5-10 år sedan kändes som en privat kanal där man kanske la upp bilder, man postade privata tankar, så har man nu sett att alla är på Facebook. Man kanske blivit bränd någon gång när man råkar lägga upp en bild som chefen har sett när man var full på fredagskvällen och insett att Facebook är inte den privata kanal längre som man tyckte att det var. Facebook började också defaulta till att göra alla inlägg publika och det har funnits en del identitetsskandaler och liknande på Facebook. Vår mätning är faktiskt gjort innan Cambridge Analytica-skandalen, så det är möjligt att om folk har dragit öronen åt sig ännu mer så kommer vi se det här tappet ännu tydligare nästa år. Det får vi se. Nästa fråga. Har du som sitter här, har du minskat ditt engagemang på Facebook? Och då har jag gett några olika svarsalternativ. Jag är lika aktiv som alltid. Nej, jag är mer aktiv nu. Ja, jag är mindre aktiv nu. Jag har helt slutat med Facebook. Och så den här riktiga sur varianten, jag har aldrig haft Facebook. Som länge var en sån här hipster-grej att säga att man inte var på Facebook. Som känns att nästan alla har gett upp nu, för det går inte längre. Det finns några här inne som inte är på Facebook. Titta, vilken tydlig trend. Och det här är ändå ni som borde vara mest aktiva på nätet, kan man tycka.
Jättespännande och jätteintressant att höra kanske från er lite senare vad ni tror att det här beror på. Varför man har blivit mindre aktiv på Facebook. Det kan vi prata om när vi dricker kaffe efteråt sen. Instagram dock fortsätter att växa snabbt och det växer i alla åldrar. Nu är det 60% som använder Instagram och ni ser att den dagliga användningen går upp ganska starkt också. 38% är på Instagram varje dag nu. Och ni ser att i de övre åldrarna här, kolla på 66-75, där har det gått från 26% förra året till 38% nu. Vilken raket. Och även bland 76-plussarna från 12 till 21. Så det är de äldre som nu ansluter till Instagram. Och då är frågan, kommer Instagram att bli som Facebook om några år när alla är där? Att man måste lämna det för att det är för öppet och alla är där. Så man måste hitta en ny privat kanal. Är vi likt en evig gräshoppssvärm som bara drar vidare i jakten på nästa häftiga, spännande privata kanal? Vi får se. I år är det första gången som jag har frågat om Flashback. Flashback har vi klumpat ihop lite klumpigt med sociala medier för att en gång i tiden så frågade vi om communities. Och den frågan har vi tagit bort när vi insåg att svenskarna inte längre vet vad communities är för någonting. När det ordet försvann ur vår vokabulär. Men Flashback är ju ett sånt där övervintrat webbcommunity eller webbforum. Och därför har vi frågat om det. Och det är jättespännande att se lite hur vi använder det. 33% av svenskarna har använt Flashback någon gång under året. Men ni ser att det är väldigt, väldigt liten daglig användning. Det är ingen tjänst man använder utan det är den här tjänsten man går in på för att ta reda på det snaskiga skvallret som man inte får reda på. När det står 35-åringen i media så kan man gå in på Flashback och ta reda på det. Men de som är flitigast användare, det är ju män och kanske inte som jag trodde de yngsta männen utan det är 26-35 och upp till 55 någonstans som männen är på Flashback. Men det finns även hela vägen upp till 66-75 år, det är faktiskt ganska många som är på Flashback också. Twitter då? Twitter har varit något av en följetong i svenskarna och internet. Oj, vad händer där? Det ska finnas en graf till vänster också, vad tråkigt att den försvann. Jag kan säga att siffrorna i år har gått upp något igen, eller gått ner något igen. Förra året hade de gått upp och det var sällan twittrarna som hade gått upp. Jag kallar det för Trump-effekten. Man var tvungen att gå in och kolla på Twitter för att se vad Trump har hittat på sistone. Nu kanske alla har vant sig vid att han är galen och då behöver man inte längre gå in på Twitter varje dag. Så det är fortfarande 6% som är dagliga twittrare och det har varit 6% de senaste 5 åren. Så att den här Twitter, hardcore Twitter-användaren är samma. Vi kommer hit och har vi de totala siffrorna. Här finns Twitter med. Det här är årets siffror då. Facebook 76, Instagram 60, Snapchat 38, Flashback 33 när man lägger in den där. LinkedIn 30, Twitter 22, Pinterest 21 och Reddit 10% användare i år. Om vi jämför det med förra året så ser vi vilka som har ökat. Och ser vi att Facebook har ökat något, Instagram ökat desto mer, Snapchat ökat en del. Flashback är ju ny. LinkedIn ligger kvar på 30% förra året, varken ökar eller minskar. Twitter har gått ner något, eller gått upp något, gått ner något, förlåt. Pinterest har gått upp något och Reddit har gått ner något. Inga jättestora förändringar förutom möjligtvis då för Instagram och Snapchat skulle jag säga. Nu kommer vi till kapitlet om titta, lyssna, läsa. Det handlar om vår mediekonsumtion som ju har flyttat över till internet helt och hållet. Var tredje internetanvändare tittar på film och video dagligen. Och dagligt tittande framförallt ökar i alla åldrar. Titta på 12-15-åringarna så ser ni att där har de gått från 66% som tittar till 70% som nu tittar på film och video via internet. Och tittar man på video överhuvudtaget så har vi 85% och dagligen 32%. Så det dagliga tittandet ökar ju nu ganska raskt. TV-kanalernas playtjänster är årets grej skulle jag säga för mig. Den har ju legat ganska still när det gäller dagligt tittande. Och i år har det hänt någonting. Förra året var det bara 9% som sa att de tittade på någon av tv-kanalernas playtjänster varje dag. I år är det hela 15%. Var kommer de användarna ifrån? Det får vi snart veta. Det är 87% som tittar på YouTube. Men det är 28% som tittar på YouTube varje dag. Det är 79% som tittar på video totalt. På playtjänster. Och det är 15% vi gör varje dag. Och så har vi Netflix där nere också. 54%. Över hälften av svenska internetanvändare sitter på Netflix nu. Och 19% som gör det varje dag. Det är också första gången i svenska internet som vi ser att över hälften av internetbefolkningen betalar för video på nätet. Förra året var det 46% som hade någon tjänst där de betalar för strömmande video. Och nu är det 53%. Och ni ser att betalningsviljan är fortfarande högst bland de yngsta. Men det är faktiskt hela vägen upp till 55 år så är det över 50% som betalar för video på nätet.
YouTube fortsätter att öka sakta, men alla unga tittar redan. Ni ser ju att mellan 12 till, ja, egentligen till 45, så är det över 95% som tittar på YouTube. Och när det gäller bland de yngsta där, 12 till 15, så är det ju 79% som tittar varje dag. Och man får faktiskt gå hela vägen upp till 76+ innan man kommer under 50% som tittar på YouTube. Men ni ser att det dagliga tittandet där totalt har något planat av. Där det växte lite snabbare förut, så gick det i år från 27% till 28%. Och det dagliga tittandet på YouTube, det sjunker faktiskt bland de unga, och det är rätt rejält. Här är 12-15 och 16-25 uppdelat på pojkar och tjejer. Och då ser ni att bland kvinnorna mellan 12-15 så har det dagliga tittandet sjunkit från 83% till 72%. Ungefär lika mycket bland männen 16-25. En teori då är att de här användarna har gått delvis till tv-kanalernas playtjänster eftersom den har ökat. Sen är frågan varför. Tittar vi på vad man gör på YouTube, vad man tittar på, så ser vi att den största minskningen i år kommer på underhållning. Förra året var det 73% som sa att de använde YouTube för att titta på underhållning. Och nu är det bara 58%, så den har ju sjunkit ganska rejält. Man skulle kunna tänka sig att det har att göra med att YouTube har blivit bättre på att filtrera bort upphovsrättsskyddat innehåll. Att det har blivit svårare att se tv-serier och klipp på YouTube som man har kunnat göra förut, och därför tvingas in mer eller mindre i de officiella tjänsterna. Många har säkert gått till Netflix som har breddat sitt utbud och som växer. Men det här blir en väldigt intressant utveckling att se. Nu har ju YouTube lanserat en premiumtjänst. Det blir väldigt intressant att se om de lyckas få folk att betala för den framöver. Så jämför vi lite med offline-tv, eller ång-tv som jag säger. Och då är det så att, ser att det är 16-25-åringarna. De bor ju i stor utsträckning hemma. Där är det 85% som tittar på offline-tv. Det betyder att det är 15% som aldrig tittar på vanlig tv. Och sen flyttar de hemifrån, då är de 26-35, och då är det ännu färre som tittar på offline-tv. Jag tror helt enkelt att man börjar titta på bara padda, och sen när man flyttar hemifrån så skaffar man helt enkelt inte någon tv. Föräldrarna har säkert en tv, men varför skulle man själv ha en tv? Man tittar aldrig på tv. Dessutom så är det så att den här generationen vänjer sig vid att alltid kunna titta på vad de vill när de vill. Offline-tv har ju den lilla egenheten att inte man själv som bestämmer vad som visas på skärmen. Det är den där generationen inte van vid. Jag vet att mina barn, de var helt förvånade första gången jag berättade att man inte kunde se Kalankas julafton igen. Det gick liksom inte in ens. De förstod, men tryck på play. Ja, men det här konceptet är svårt att förstå för den som har vuxit upp där allting är on demand hela tiden. Men ni ser ju vilka storkonsumenterna är av traditionell tv. Det är framförallt de äldre. Här finns ju en enorm utmaning för mediebolagen såklart som har offline-kanaler att försöka få digitaliseringsresan att fungera. Och det ska vi prata mer om en stund. Men först tänker jag fråga er, betalar ni fortfarande för ett abonnemang på offline-tv? Och då tänker jag på kanske en kabeltjänst eller en satellittjänst eller kabel-tv eller liknande, så att ni betalar en månadsavgift för att se på tv utöver naturligtvis licensen som vi alla betalar. I USA så har det länge funnits en trend som kallas för cord cutting, där man helt enkelt säger upp sina kabelabonnemang och går över helt och hållet till Hulu och Netflix och HBO och liknande tjänster. Men där har ju den typen av strömningstjänster funnits lite längre och har haft ett mycket bättre utbud än vad de svenska tjänsterna har haft. Jag tror att den här trenden nu kommer hit, så allt fler kommer inse att varför betalar jag 399 eller 599 kronor i månaden för ett kabel-tv-abonnemang som jag mestan aldrig kollar på. Det är en gammal vana man betalar. Förutom då möjligtvis för direktsänd sport. Det skulle vara det som får folk att stanna kvar i de här abonnemangen möjligtvis. Ja, i det här rummet är det ändå en majoritet som fortfarande betalar för abonnemang. Men det är också ganska många som aldrig har haft ett abonnemang på offline tv. Spännande. Musiklyssnandet fortsätter att öka. Och även här är vi över 50% nu som betalar för att prenumerera på musik på nätet. Ni ser att förra året var det exakt 50%. Nu är det 55% av internetanvändarna som betalar för musik på nätet. Främst Spotify då såklart. Men det är också det dagliga lyssnandet som går upp ganska rejält. Ni ser att det har legat på 35, 38, 39, någon procentenhet hit och dit. Och nu plötsligt 45. Och vi lyssnar helt enkelt mera än vad vi gjort förut. Och lyssna, kan vi prata om mera då? Vilka lyssnar på internetradio? Och vad är internetradio? Det här är ju också en sån här fråga som vi måste börja fundera på hur vi ställer den. För det blir allt svårare för folk att förstå vad vi menar. För 10 år sedan var det inget konstigt fråga om internetradio. Alla förstod exakt. Det är sån radio man har på internet, inte i radioapparaten. Idag börjar allt fler radioapparater ha internet och strömmar. Och det här blir svårare och svårare, framförallt för de unga. Men ni ser att lyssnandet har gått upp ganska dramatiskt redan förra året. Och nu är det 62% som lyssnar på strömmad radio över internet. Och här ser ni att det är faktiskt
en av de få tjänsterna vi har där det är framförallt i en äldre åldersgrupp. Det är 75% av de medelålders ungefär som lyssnar på internetradio. Och ganska få av de yngre, jämförelsevis då. Förra året sa vi att det var ett genombrottsår för poddarna och den trenden fortsätter. Nu är det över hälften av internetsvenskarna som lyssnar på podd någon gång. Förra året var ju ett stort ökning, men ni ser att det ökar fortfarande i alla kategorier. Även här är det något högre kurva i ålder. Det är inte de allra, allra yngsta, men ni ser att den största gruppen poddlyssnare är ändå 16-25. Och tittar vi på den dagliga lyssnarna så är det 26-35, där det är 19% som lyssnar på podd varje dag. Om vi bryter ner de här siffrorna på ett annat sätt så finns det en intressant vinkel här. Och det är att podd är större än all annan radio bland de 16-25-åringarna. Det är den enda åldersgruppen där podden blåstapeln alltså faktiskt ligger över både radioapparat, alltså sån där som tar emot vågor via luften, och internetradio. Det är dock fortfarande 66% av 16-25-åringarna som faktiskt lyssnar på radioapparat, troligtvis i bilen. Själv lyssnar jag bara på offline-radio i bilen. De flesta jag pratar med verkar säga samma sak. Där har vi inte fått någon revolution av strömmande radio. Det är många som lyssnar på radio i bilen. Ni ser bland de äldre, 96-95% lyssnar på offline-radio, väldigt få lyssnar på podd. Men bland de yngsta så har det skett någonting. Och samma sak här tror jag. De har vant sig vid att kunna välja vad de lyssnar på när de vill. Varför lyssna på en radiokanal som spelar musik som jag inte har valt själv? Jag tror att det bara finns inte för dem i framtiden. De förstår inte riktigt poängen med det. Det är bättre att lyssna på en spellista på Spotify i sådana fall. Nu får ni hänga med lite, för den här har jag haft lite problem med att försöka göra tydlig. Vi pratar om digitala tidningsprenumerationer kontra pappersprenumerationer. Det här är 3 års siffror för hur man prenumererar på tidning. Då ser ni att den blå delen är de som bara har papperstidning. Den lila delen är de som har papper och digitalt. Ofta ett abonnemang där man har haft papper och så har man fått digitalt på köpet kanske. Och sen så har vi den gröna delen som växer, som är de som jag, som bara har ett digitalt abonnemang. Jag är en av de som har anslutit till att köpa en digital prenumeration det senaste året efter att ha läst alla journalisters upprop på Twitter att de håller på att bli arbetslösa och att man måste stötta dem. Och jag vill jättegärna betala för bra journalistik. Men det finns ett problem här och nu ska vi se om vi kan göra det här begripligt. Om vi slår ihop den lila och den gröna andelen så kallar jag det för den digitala andelen. Det är de som får den digitala tidningen i ett abonnemang. Den lila klammen där, det är pappersdelen, bara den blå. Om vi tittar på den utvecklingen för de två delarna i år så ser vi att den digitala delen, om man slår ihop den lila och den gröna, den har visserligen ökat med 1 procentenhet, men samtidigt har pappersdelen minskat med 5%. Totalt har alltså användarbasen minskat från, eller prenumerationsbasen minskat från 54 till 50. Här finns det en jätteutmaning för tidningen att lyckas med den digitala konverteringen snabbare, för att pappersanvändarna faller ifrån så pass snabbt. Det är fler som slutar prenumerera på papper och alltså inte går över till digitalt än vad det är som ansluter digitalt. Vi får se om den här utvecklingen står sig. Den har ju sett ut så här de senaste 2 åren. Men här måste ju någonting ske. Även om den gröna stapeln nu långsamt ökar så ligger ju tidningstjänsterna några år efter både ljud och video. Som ni ser har vi fått 50%, över 50% både som betalar för musik och som betalar för video. Det är ju ganska långt till 50% som betalar för tidning på nätet. E- och ljudbok då. Nästan fördubbling på 2 år. Boken blir digital. Och vi ser att i år är det 37% som läser e-böcker eller lyssnar på ljudböcker. Mot 20% för bara 2 år sedan. Så det här går ganska snabbt. När det gäller e-boken så har det nu börjat dyka upp nya läsplattor som kommer tillsammans med abonnemang på till exempel Storytel och liknande. Och när Amazon väl etablerar sig i Sverige och etablerar sin Kindle här, då tror jag det kommer gå ruskigt snabbt. Jag har själv kört en Kindle i ganska många år, men då får man ju hålla på och hacka och byta böcker och fixa för att få in böckerna. Bor man i USA och kan använda Amazons Kindle-tjänst, då är det enormt smidigt. Jag tror att just e-boksläsandet kommer att öka väldigt, väldigt snabbt när tjänsterna väl finns i Sverige på ordentligt. Som de börjar göra nu. Betalning och handel, lite kort. Det är fortfarande många som köper. 92% köper och betalar varor eller tjänster via internet. Men ni ser att säljandet ökar. För bara 5 år sedan så var det 40% som säljer någonting på nätet och nu är det 62%. Blocket, Tradera, Sellpy, alla de här tjänsterna som finns. Det är kanske flera som också säljer mjukvara. Men det är ganska intressant att det som internet var en möjliggörare för, nämligen att alla kunde bli affärer på nätet, det har tagit ett tag innan det har blivit lite allmän gods. Men nu är det alltså 62% som säljer själva.
Mobilt BankID har ju växt jättesnabbt och det fortsätter att växa. Nu är det 86% av internetanvändarna som har mobilt BankID. Och det motsvarar 81% av befolkningen. Men titta på det som jag har ringat in där. Bland de äldsta är det bara var fjärde som har tillgång till mobilt BankID. Det här är en växande demokratibomb skulle jag säga. Mobilt BankID håller på att bli en förutsättning för att vara medborgare i Sverige. Det blir allt fler offentliga tjänster och företag som kräver identifikation via mobilt BankID. Och förut har många äldre haft vanligt BankID på dator på fil. Det har jag också använt för jag tycker det är smidigare än mobilen. Men allt fler tjänster tillåter inte att man använder det. De kräver mobilt BankID. Och här ser vi utmaningen. Av de som är 76 och äldre så är det bara var fjärde som har mobilt BankID. Hur ska de andra 75% kunna göra sina affärer och tjänster om de inte har mobilt BankID? De måste ta hjälp av någon antagligen. Eller så måste vi alla hjälpas åt att se till att det blir lättare för äldre att ansluta till mobilt BankID. Av det här följer ju då att det är bara 18% i samma åldersgrupp som har Swish. Men ni ser Swish är nästan 100% i de yngre åldersgrupperna. Hela vägen upp till 75 års ålder så är det en majoritet som har Swish. Men sen försvinner det snabbt. Och ni ser att det är bara 18%, inte ens var femte 76-åring uppåt som har Swish. I årets rapport har vi fokuserat på det digitala utanförskapet. Vi räknar med att det finns ungefär 1,1 miljoner svenskar som antingen inte alls ansluter till internet eller gör det mer sällan än varje dag. Och vi ser också att det här är människorna som inte känner sig delaktiga i informationssamhället. När man bygger en ny tjänst idag och kräver mobilt BankID, då stänger man effektivt ute 1,1 miljoner svenskar. Det kan vara så att man väljer att göra det, men man ska vara väldigt medveten om att man gör det och vad det innebär tycker jag. Nu kommer vi till söka och värdera information på slutet här. Wikipedia, första gången vi frågar om hur många som använder Wikipedia. Föga förvånande, en väldigt, väldigt vanlig tjänst, framförallt bland de yngre. Men ni ser även bland de allra, allra äldsta, där det var bara var femte som hade Swish, så är det 57%, alltså en majoritet som använder Wikipedia. Totalt är det då 85% av svenskarna som använder Wikipedia. Sen har vi frågat om hur man googlar, eller söker på nätet ska man säga. 97% söker information via sökmotor på nätet. Och 45% gör det varje dag. Men om vi tittar på när man sen får själv uppskatta hur duktig man är på att hitta rätt sökord så ser vi en ganska stor förändring från förra året. Förra året var det 62% som gav sig själv en femma, alltså högsta betyg på att hitta rätt sökord när de söker på nätet. Den andelen har nu sjunkit till 47%. Så självförtroendet i googling minskar alltså ganska snabbt. Vad beror det här på då? Ja, vill tro och hoppas att det beror på att svenskarna har lärt sig att vara lite mer källkritiska. Att där man förut har tyckt att det är jättelätt att googla, man skriver in någonting och så klickar man på första resultatet. Så har man kanske lärt sig nu att man skriver in någonting men sen måste man värdera informationen som dyker upp i sökmotorn. Är det här relevant eller är det något annat? Var leder länken? Det har i alla fall fått mig att tycka att det är svårare att söka på nätet. Så jag kan tänka mig att det är det som är utvecklingen här. Och när vi då pratar om digital sökkritik och digital källkritik, någonting som ligger oss på Internetstiftelsen extra varmt om hjärtat, då ser vi att 2 av 3 unga har fått utbildning i digital källkritik, men titta på dem över 45 år här. Inte ens en tredjedel säger att de har fått utbildning i digital källkritik. Och tittar vi på var man har fått utbildningen, så föga förvånande, det är i skolan som 63% säger att de har fått utbildning i digital källkritik. Den andelen, 63%, borde ju rimligtvis vara 100, i alla fall bland de yngsta. Nu har digital kompetens kommit in i läroplanen för skolan från och med det här läsåret. Och vi på Internetstiftelsen har gjort massor av utbildningsmaterial för att ta in det här i klassrummen. Så att alla skolor där ute och lärare, kom igen, vi finns för er och det finns andra också som försöker hjälpa till. Vi kör och så försöker vi tillsammans se till att alla barn får lära sig digital sökkritik och källkritik. Och Internetstiftelsen gör också jättemycket för att försöka hjälpa även de äldre som då inte går i skolan att få hjälp med att bli mer källkritiska. Den här brukar jag titta på för jag tycker att den är kul. 98% av de yngsta killarna spelar spel, nästan alla alltså. 82% av småtjejerna spelar spel, också jättemånga. Men ni ser vad som händer där efter 45 års ålder, där möts kurvorna. Och sen när man blir lite äldre, då är det plötsligt kvinnorna som spelar spel och gubbarna har slutat, eller de vill inte eller något. Och framförallt där vid 66-75 är ju skillnaden väldigt stor. Över hälften av de nyblivna pensionärsdamerna spelar spel. Kanske är det World Feud eller Candy Crush, de har massa tid när de inte jobbar längre. Då sitter de och spelar spel. Medan gubbarna de går längre och längre in i depressionen och slutar spela. Jag vet inte vad det här beror på, men jag kan tänka mig att det här tappet från 82 till 63, det är en generationsfråga. Den här generationen som kommer nu mellan 12 och 25 år,
de spelar spel väldigt mycket. De kommer att fortsätta göra det. Men det som jag tycker ska bli spännande att se, det är om tjejerna tar med sig spelandet i den åldern och fortsätter med det senare också. Eller om tanterna kommer fortsätta dra ifrån där uppe. Jag hoppas det. Det vore lite roligt. Sist men inte minst, Tinder frågade vi om första gången för ett par år sedan. Och nu frågar vi igen. Föga förvånande, 27% av de 16-25-åringarna använder Tinder, den absolut största gruppen. Och här uppe över 45 år är det väldigt, väldigt få. Till exempel bland 60-75 har vi noll svarande som säger att de använder Tinder. Trots att jag har anekdotisk bevisföring för att det finns 65-75-åringar som använder Tinder. Så de finns, men jag kan tänka mig att det är ganska få fiskar i just den dammen kanske. Det finns ju andra dejtingtjänster, men jag tror att det där kommer att fortsätta växa också. Ett nytt grepp vi har tagit i år är att vi inte bara längre tittar på de här 60-65 och 55-65 och så vidare. För de grupperna ändrar sig eftersom folk kommer in i en ny åldersgrupp när de växer och faller ur en åldersgrupp. Nu har vi också tittat på vissa generationer. Och då börjar vi titta på 40-talisterna. Och här finns det ju ganska stora skillnader. 40-talisterna har ju inte upptäckt Snapchat. Inte så förvånande kanske, men det är ändå bara 3% som finns på Snapchat. Men det finns 3% 40-talister på Snapchat. Bara det tycker jag är underbart i sig. Det måste vara väldigt, väldigt häftigt att vara 70 år och ge sig ut på Snapchat första gången. 53% av dem är på Facebook, 56% på YouTube. Och där ser jag att bland dem är det ändå 61% som har mobilt bank-ID. Så det är 30-talisterna och 20-talisterna som ligger efter där framförallt. 50-talisterna har blivit lite mer digitala. Här har vi 79% som är på YouTube, 65% på Facebook. Fortfarande bara 11% på Snapchat. Men de har ändå skaffat mobilt bank-ID. De har upptäckt Instagram det här året. Det växer ganska snabbt i de här åldersgrupperna. 70-talisterna, de har ankartatuering på armbågen och såna här Apple-lurar i öronen och jobbar på reklambyrå eller något. Väldigt digitala. Ni ser 95% på YouTube, 95% har mobilt bank-ID, men fortfarande bara 26% på Snapchat. Och ganska representativt 60% på Instagram, ungefär som hela befolkningen. Nu kommer vi in i de digitala generationerna. Här har vi 90-talisterna, nästan helt genom digitala. Alla staplar är uppe. Högst stapel på YouTube, 98%, 81% på Snapchat, 94% faktiskt på Facebook. Och 99% är på internet. Sist men inte minst, 00-talisterna, de ser ut sådär när de tar selfies. Ni ser att de är ju helt digitala. 100% är online, 99% är på YouTube, 95% är på Snapchat. Men de lata. Det är bara 5% av 00-talisterna som betalar räkningar på internet. Får de kämpa lite. Men det är också bara 26%. Det tycker jag var lite mer förvånande. Om man är 00-talist, då är man ju någonstans runt tonåren och lite uppåt sådär. Börjar bli vuxen. Och det är ändå bara 26% av dem som har mobilt bank-ID. Det finns ju fler och fler tjänster, som Swish till exempel, som mina barn använder, som är 00-talister, som de behöver ha mobilt bank-ID. De har inte riktigt förstått hur man gör bara. Det är fortfarande ganska komplicerat att skaffa ett mobilt bank-ID. Så det här tror jag kommer förändras framöver. Bankerna behöver göra tjänsten enklare både för de yngsta och för de äldsta. Tack för mig. Klockan 9.30 kan ni ladda ner hela rapporten på svenskarnaochinternet.se. Och det finns ju tusentals, alltså bokstavligen tusentals siffror i den. Och massor av grafer och man kan götta ner sig och hitta det som man själv är intresserad av. Om ni har frågor om rapporten så kan ni precis som alltid mejla info@iis.se. Tack för mig. Ja, stort tack för det, Måns. Det känns lite som att åka in i en torktumlare när Måns drar alla de här siffrorna. Men visst är det spännande siffror. Det är fantastiskt, tycker jag. Vi har ju sagt att vi har två gäster idag. Vi kommer börja med Britt Stakston som är en mediestrateg och ständigt aktuell föreläsare kring digitalisering och demokrati. Hon kommer kika lite på utanförskapet, de här 1,1 miljonerna som Måns nämnde. Och efter det så bjuder vi upp Britt, eller förlåt, Judith Walls. Kom upp, Britt. Tack så mycket. Tack så himla mycket. Så roligt att få en chans att dyka ner tillsammans med er i några av de här siffrorna. För mig är den här rapporten någonting att läsa och också fundera över. Och jag hoppas att ni gör samma sak dagligdags. Och det handlar om hur vill vi att internet ska bli. Och i den rapporten finns det mycket att studsa däremot och faktiskt ta nästa kliv.
Och visst är det väl härligt att så mycket i rapporten faktiskt är uppe i 100%. Alla under 26 år tittar på YouTube. Alla som är hemma med barn e-handlar. Alla i finansbranschen använder internet på jobbet. Och nästan alla studenter googlar förstås. Och det här breda användandet, det är ju det som är i huvudfokus. Och är man en sån som minns när vi liksom firade när vi hade 20% i tillgång till internet, så gammal är jag, så är det ju fantastiskt med den 98-procentiga tillgången hemma till internet. Men det rapporten ger oss en bild av, det är att vi börjar se och behöver prata mer om vad det handlar inte bara om tillgången till, utan också vad vi gör på internet. Och det här tror jag är någonting vi kommer prata mer och mer om, att det faktiskt finns skillnader i det. Måns har redan pratat om de här 600 000 i rapporten som inte använder internet dagligen. De är ju då främst bland de 76 plus i ålder. Och vi har också en halv miljon som aldrig använder internet. Och där är det 9% som är 66-75-åringar. Och 42% av dem som är 76 år eller äldre. Och sammantaget är det här alltså då de 1,1 miljonerna som också Måns nämnde. Och det som är allvarligt med den stora gruppen ändå, det är ju just att de faktiskt säger att de inte känner sig delaktiga i det digitala samhället. Och det är väl på något sätt självklart, om du inte är på internet så blir du inte delaktig i det digitala samhället. Men finns det idag ett samhälle som inte är digitalt? Alltså det är ju en sån infrastruktur som också påverkar oss i varje detalj. Så att jag skulle ju känna att vi idag definitivt med de här siffrorna kan inte prata på det här sättet. Ja. Att delaktigheten är så otroligt central och att vi, jag tror att vi i kommande rapporter kommer prata mycket mer om vad är det som då skapar den här delaktigheten. Jag tror att ni precis som jag representerar väldigt mycket människor som dagligdags upplever vad internet gör med oss och är just den här möjliggörande kraften. Och vad betyder det då att känna sig utanför det? Och då tror jag att det är viktigt att i rapporten fundera på att det faktiskt finns ganska traditionella mönster i vilka som står utanför på det här sättet. Som då därmed inte har tillgång till den här magin som internet dagligdags ger. Och det finns ett samband mellan färre dagliga uppkopplingar med lägre utbildningsnivå. Det är alltså 28% bland dem som har som högsta utbildning grundskola som inte använder internet dagligen. Det är också en lägre nätanvändning i branscher där, som är alltså inte tjänstemannarelaterade yrken utan klassiska mer i arbetarklustret. Hotell, restaurang, handel, vård. Och det är ju ganska lätt att se det framför sig att det är ju då yrken där man dagligdags inte har möjligheten heller att använda internet på jobbet. Där finns det i rapporten tydliga samband. Flest högskoleutbildade jobbsurfar. Genomsnittet är 47%. Har man högskoleexamen så jobbsurfar man flera gånger dagligen 59% jämfört med om du har grundskoleutbildning bara 20%. Och flest högskoleutbildade privatsurfar även på jobbet. Och det här är ju precis det Måns var inne på, att arbete och jobb glider samman. Det är ju väldigt, väldigt naturligt för väldigt många. Men jag vill ändå skicka med en tanke om vad det gör, till exempel för politisk kommunikation. Alltså för oss som jobbar med kommunikation så väcker det här frågor. Och det väcker också insikter om att man kan tänka om lite utöver att man även förstås under dygnets alla timmar är öppen för en mängd kommunikation. Men det betyder också att det finns människor som går hem från jobbet och har väldigt mycket mer kvar att göra. Och den där klyftan är spännande att fundera över. För det är absolut så att vi ser att klassklyftorna finns kvar.
Och jag tror att vi över tid också behöver titta djupare på, för det här breda, fantastiska användandet som Måns har gett oss en inblick i är ju ändå beroende av vilken digital kompetens man har. Och det är ju det som är spännande att fundera över. För den digitala kompetensen, det handlar ju också om att ha möjligheterna till det här livslånga lärandet som handlar om att vi som känner oss delaktiga i digitala samhället känner en väldigt hög grad av självbestämmande. Den här globala kunskapen som vi med nöje tar del av, den här lättillgängliga kunskapen. Och om man känner sig utanför det här så är det ju lätt att förstå att det blir väldiga klyftor. Det ligger ett väldigt stort ansvar att bortom källkritiken jobba med frågor som källtillit, men också fundera över hur arbetsplatser idag erbjuder de här möjligheterna. För det blir en väldig skillnad i om man har en chans att leva så som en digital medieborgare gör. För det är ju mycket här som utvecklingen sker. En effektivisering av resurser, de här nya samarbetsformerna där människor möts och förändrar helt och hållet hur saker organiserar sig och vilka tjänster som erbjuds och hur vi gör våra röster hörda. Och jag tror att vi befinner oss i en brytningstid där vi fortfarande faktiskt inte bara ska reducera den här 1,1 miljonen till någon som är 76 år och knappt kan gå och tänka. För så är ju inte en 76-åring idag överhuvudtaget. Och jag tänker mycket på ett fint exempel på det här där jag känner att en institution fångade upp och jobbade med den här insikten. Det var Nordiska museet gjorde under MeToo. Nordiska museet har en klassisk minnesinsamlingsplattform som heter minnen.se. Idag skickar vi ju inga brev och berättar vad vi gjorde på nyårsafton. Det hände förr i tiden att man skickade dem till museerna så fanns de där för historien. Det gör vi ju på Facebook eller Snapchat eller vad vi gör. Och där kan ju inte ett museum bara skrapa av all data och lägga in det till historieböckerna. De behöver berättelserna för oss. Så när MeToo, ett flöde där så många människor valde att berätta om vad man hade varit med om, var väldigt naturligt att göra för väldigt många, så bestämde sig Nordiska museet att vi drar igång en insamling om minnen relaterade till MeToo-frågan. Och det spännande där är att där fick man in vittnesmål från kvinnor 60 plus som aldrig hade någonsin tidigare ofta berättat detta. Och man hade aldrig tänkt att berätta det i sociala medier. Men man kände att samla in sin berättelse till Nordiska museet för historieböckerna, det ville man göra. Jag tycker det är ett ypperligt exempel på att förstå sin samtid på så många sätt och vis. Att Nordiska museet fångar upp det här, vill erbjuda det. Men på köpet fångade man också upp målgrupper som både nog var inte lika digitalt vana. Men också att vi är inne på det att vi kommer se fler och fler mönster i hur vi är privata, hur vi förhåller oss och hur vi lär oss. Måns resonerade och funderade kring det här att vi blir mer och mer privata. Vi vill inte. Vi ser det i användningsmönstret på Facebook. Det skulle jag tro är ett generellt sätt att ha förändrats i kommunikationen. Vi vill inte dela allt med alla. Men vi behöver verkligen ta med oss och se att det är allas vårt ansvar att se till att i utformningen av tjänster att säkerställa att vi tänker på att vi lever i en brytningstid. Men jag tror att de klassiska klassmönstren tyvärr består, trots att vi här inne tror att internet är en magi som ska förändra det mesta. Det är fortfarande så att ganska klassiska mönster av hierarki, makt och att känna sig fast i traditioner av olika sätt och vis gör att vi inte ser och tar de möjligheter vi skulle kunna. Vi behöver analysera inte bara att vi har tillgång till internet utan också vad vi de facto gör. Så det var några spaningar. Jag hoppas att ni också läser den här rapporten fortsatt och tänker, hur vill ni att internet ska bli? Tack så mycket. Stort tack. Stort. Hallå? Ja. Stort tack för det, Britt.
Väldigt intressanta och viktiga spaningar. Nu kommer vi bjuda upp Judith Wolfs på scen. Digital strateg, precis gett ut boken Digital panik om digitalisering. Kommer prata lite om uppkopplade prylar och om ungas användning av internet. Så, yes. Kör igång! Tack snälla! Hej! Vad roligt! Jag fick frågan, vill du plocka ut tre saker som du tycker är extra spännande eller extra relevant? Och det kommer jag göra på ungefär 10 minuter om det går som det ska. Och jag är en sån här person som har älskat internet, superpassionerad över det, älskar att testa, experimentera, och därför är den här årliga rapporten perfekt för att gå in och se svart på vitt. Är det så som jag känner att det är nu när jag jobbar hands-on i det? Och jag vet att vi har mycket kommunikatörer här inne, vi har många som jobbar med internet på olika sätt. Så att jag har valt ut sånt som jag tror kan intressera oss här inne. Jag har inte alls... Ska vi se om det funkar? Så. Jag har inte alls en lika passionerad relation till blommor. Jag har inte gröna fingrar. Det brukar sluta med att det ser ut så här. Däremot så gillar jag den här, exakt den här sorten som jag tror heter hortensia, men det är tydligen den mest svåraste sorten att ta hand om och lyckas få överleva. Därför är jag extra glad över att ha hittat den uppkopplade blomkrukan. Med sensorer som mäter den fuktigheten i jorden. Jag har matat in vilken typ av blomma det är, och per automatik så vattnar den här blomkrukan min blomma så att den lever längre än vad den brukar göra. Och så här ser det ut när jag filmade min kära blomkruka igår, och den här blomman har haft ett ganska bra tag. Så det jag tänkte börja med, det är spaningen om de uppkopplade prylarna, som ju innebär allting som är uppkopplat förutom datorer, mobiler och plattor. Och som Måns var inne på, så är det många som inte vet ens att de har en uppkopplad pryl hemma. Och tittar vi på statistiken så ser vi att, och det här har Måns sagt också, att uppkopplade saker, såsom klockor, kylskåp och bilar, finns hos 50% av oss. Och förmodligen är den siffran kanske då lite högre, för att man vet inte riktigt vad är en uppkopplad pryl. Sakernas internet är väl den benämningen man ofta använder i svenskt tal. Hur många har en smart klocka? Hur många har en Fitbit eller en sån träningsarmband? Ja, men det har en uppkopplad publik här. Hur många har en Alexa eller en Google Home eller någonting som ni pratar med? Härligt. Jag har en i varje rum där hemma i lägenheten. Och det som är spännande är ju att våra beteenden börjar förändras. Än så länge har de här varit framförallt möjliga att kommunicera med på engelska och inte på svenska, men nu håller det också på att ändras. Så det spännande är ju vad det gör med barnen. För många barn i ganska tidig ålder lär sig eller inspireras att lära sig engelska. Bland annat min dotter här hemma. Men sen, som ni vet, så är barn väldigt kloka. De har hittat ju sätt att komma runt saker. Alexa, miau. Alexa, woof, woof. Och vad händer då med barn som är liksom vana vid den här typen av kommunikation? Det blir ju såklart fullt naturligt. Och statistiken menar ju då att, eller visar att 50% har uppkopplade saker i hemmet, och lägger vi ihop den gröna, röda och orangea så ser vi också att 15% har mer än 6 uppkopplade saker hemma, och det är faktiskt en hel del skulle jag säga. Och jag själv, så som Måns, är i den här orangea smala där som har väldigt många uppkopplade prylar hemma. Jag tycker det är väldigt roligt. Och från och med nu så kommer vi då kunna följa uppkopplade prylar, och liksom många av de andra kurvorna så är jag ganska säker på att den här kommer gå kraftigt uppåt, framförallt när det kommer till såna här saker som smarta högtalare som vi kan prata med nu när den kommer finnas på svenska. De har slått igenom mycket mer i USA än vad de har gjort här hemma, så att jag tror att den trenden kommer komma hit. Men om vi tar den här smarta högtalaren som smart speakers som ett exempel, vad innebär det för kommunikatörer? Är den frågan som jag skulle vilja bolla med er här. Och jag tänker till exempel, kommer vi att e-handla genom rösten snart? Ja, ganska troligt scenario. Vad innebär det för e-handlare? Vad innebär det för kommunikatörer? Kommer vi låta AI per automatik att göra våra vardagsinköp åt oss? Det som vi tycker är lite tråkigt som bara ska hända. Ja, men det är väl också ett troligt scenario. Kommer vi vända oss till våra AI för att få råd? Ja, men jag har lite ont i ryggen, börjar uppsöka en läkare.
är det mitt AI jag vänder mig till genom rösten. Och kommer vi framöver att prata med våra AI om meningen med livet? Vi vet inte, men det vi vet att än så länge så är det framförallt kommandon vi kommunicerar. Can you please play some jazz on Spotify, please? Eller what's the weather like in Stockholm today? Så, men jag tror att det kommer verkligen förändras. Både på grund av att AI-tekniken blir mycket, mycket bättre och kan allt mer föra en diskussion med oss. Men också för att de här prylarna blir mycket vanligare. Den andra som jag skulle vilja lyfta handlar om arbete och privatliv som smälter samman. Och i och med att vi har med oss tekniken på ett helt annat sätt så blir ju tekniken ännu mer obegränsad. Vi kan jobba hur mycket som helst, närifrån och var som helst ifrån. Men det innebär ju också att det ställer krav på oss som användare att vi måste sätta egna gränser. För att jobba dygnet runt var som helst, varifrån, innebär ju också att det kan liksom ske på bekostnad av hälsa. Så att vi bör ta oss också en tankeställare kring vad är sunt, hur sätter jag mina egna regler, och också låta den diskussionen nå kanske till våra arbetsplatser. 61% av lag låter arbete och privatliv glida ihop. Och den här har vi också sett tidigare att hälften läser jobbmail på semestern. Och det är 57% hos männen och 47% hos kvinnorna. Den här skulle jag vilja grotta ner mig lite i. Vanligast att blanda arbete och fritid är inom IT och kommunikation. Som jag vet att många av er här inne jobbar med. 84%, och det är bara 3% som håller isär det. Så att om det är så att det också finns en risk med att saker flyter ihop, så är det kanske vi här inne som borde ta oss en extra funderare kring hur kan vi sätta gränser för oss själva så att vi håller i längden och sådär. Mm. Allting kommer ju med både utmaningar men framförallt stora fördelar med digitaliseringen. Den är ju hela tiden en paradox, och där tycker jag att vi ser en av de paradoxerna där vi själva måste ta oss en funderare. Sen älskar jag extra mycket att dyka ner i de ungas beteende och hur de använder de digitala enheterna och kanalerna. Just för att det är ett sätt att spana in i framtiden. För att det beteendet tenderar sedan att ta sig upp i åldersgrupper. Och det är inget nytt att unga har ett annat beteende och vill göra lite tvärtom. Det har ju hjälpt musik och mode och sådär. Och det ser vi också på nätet. Nu ser vi faktiskt att de unga har börjat lämna Facebook. Vi pratar inte om att de springer därifrån, utan snarare en liten liksom nedgång bland de unga. Men att de använder Messenger i stor del. Och här har jag ringat in åldern 16-25. Måns pratade om att man behöver ha ett Facebook-konto också för att få tillgång till olika aktiviteter och tjänster och sådär. Men jag tror också att det är tecken på att det är dialogen som är viktigt för unga. Man vill kommunicera, man vill göra det i slutna grupper, man vill kanske inte att mamma och läraren ska se allting, utan det är framförallt låsta samtal som är intressanta. Och det ser vi också på att Instagram och Snapchat är väldigt dominerande i de yngsta målgrupperna. Att här har vi unga som ofta kanske har två konton. Man har ett som mamma vet om, och sen har man ett slutet där man pratar med sina vänner. Det är framförallt det här självraderande innehållet som man fokuserar på. Det ska gärna försvinna, för det tar bort känslan och pressen av att man måste bygga sina varumärken och vara så där duktiga. Det ska mer vara lekfullt och roligt och underhållande. Så att även att vi har Instagram egentligen i de flesta målgrupper idag, så ser beteendet annorlunda ut hos de yngsta. Det sticker ut helt enkelt. Och det kommer säkert att dels nå upp i andra målgrupper, men också så tar man med sig det beteendet när man också blir äldre. Daglig film- och tv-videotittande ökar i alla åldrar. Det är också väldigt utmärkande för unga. De är uppvuxna med video. Video är det naturliga formatet för att det har funnits snabb uppkoppling och det har varit, man har kunnat surfa loss på video utan att internet har tagit slut. Så att video är ett format som många unga känner sig bekväma med. Och YouTube är den självklara videoplattformen, även om det går ner också. Så, vi som då jobbar med att kommunicera med unga, vad innebär det för oss och hur når vi bäst till dem? Det första som kanske är mest självklart, det är ju att genom att jobba på, fokusera på Instagram och på Snapchat och på YouTube, så finns vi där de finns. Men det handlar också om att förstå deras beteenden. De beter sig inte som jag gör som är 37 år, utan vi har ett helt annat beteende, så att också försöka förstå det. Vi måste vara relevanta direkt. Om det är så att vi som är äldre har
ganska lite tålamod på nätet, så har de yngre ännu kortare liksom uppmärksamhetsspann, så att vi måste direkt vara relevanta så att vi fångar intresset. Rörligt material funkar väldigt bra i unga målgrupper för att de är vana vid det, de är uppvuxna med det. Och vi behöver göra det på deras sätt och i deras tempo. Det är nästan så att jag får så ont i huvudet när man ser på de här vissa videos som är otroligt liksom, snabba. Och det måste vara äkta. Vi har generationer som är mer kritiska till reklamen än någon annan generation. Så att det måste kännas äkta. Det får gärna vara lite skakigt och lite fult för att det ska liksom passa in i flödet. Bra! Tusen tack för att jag fick möjlighet att komma och spana. Ja, stort tack till Måns och Britt och Judith. Fantastiskt intressanta spaningar och bra presentation. Jag vill också passa på att tacka hela mitt team som har jobbat med det här, både eventet och hela undersökningen och presentation. De gör ett fantastiskt jobb. Och så vill jag tacka er som har varit här och alla er, väldigt många som har följt oss live. Vi finns tillgängliga för frågor på info@iis.se. Maila oss om metod, om ni har frågor ni vill fördjupa er, så återkommer vi via mail. Så, det var allt för oss idag. Tack!